Hallå? Hallå? Hej! Där var du! Hallå? Hörde du någon som räknade här bara? Ja. Och det vet man ju vem det är. Ja, men vet ju vem som älskar siffror av oss två. Ja, och det är ju inte du. Nej, jag avskyr ju siffror. Jag skulle ju... Nu gjorde jag inte som du sa. Det här med att man ska ha sten under. Vi fattar bort allting. Välkomna till Duel The Gaming. Hej. Välkomna, det är fredag. Åh, fredag idag. Det är fredagsmys. Hoppas inte föräldrarna stör. Vad äckliga vi är. Ja, vi är asäckliga. Ja, jag tycker inte om oss längre. Nej, jag ska avprenumerera på oss. Ja. Vi håller på att bygga någon super potion maskin här. Mm, fortsättning från förra veckans. Mm. Och idag är det den 16:e i fredag idag då. 16 augusti. Och idag har Brynolf namnsdag, så grattis på dig. Grattis. Mm. Hoppas du får en underbar afton. Ja, hoppas du inte blir allt för mobbad för ditt namn. Nej. Brynolf och Torleif. Ja. Det är grabbarna med... Med fjong! Med moppemush. Ja, det är det. Efficiency 1 på en diamantspade, det var inte så där hejdundrande. Det händer inte så mycket. Nej! Åh, nej! Men har du inte... Har du några leblar? Nej, noll leblar har jag. För annars hade du bara kunnat lägga på en Efficiency 1-bok på den där. Ja, just det. Nej, jag har inga alls. Ja, det är ju... Hur kan du ha noll? Nej, du enchantar ju då, ja, just det. Vad skulle du ha? Jag har 22, så jag måste ha 20 inte. Nu då? Nej, 22 finns. Vad har du nu då, längst ner? Nu har jag 24 där. Och så länge sedan, det var ju en vecka sedan. Ja, just det, det var så länge sedan vi var och körde här, ja. Ja, jag kommer inte ihåg riktigt. Det var ju inte alls för några sekunder sedan. Nej, exakt. Vi kan ju säga också att det här avsnittet kan bli lite kortare än de andra. Ja, fast bara lite. Ja, lite kortare. Ni behöver inte bli sura på oss och typ avprenumerera på därför. Nej, ni behöver inte säga, nu blir jag sur. Nej, typ bara för avsnittet så kort för. För ja. Att då kan vi berätta varför det är så kort. Och det är för att vi måste iväg. Ja, jag måste hämta ett paket. Ja, är det dina... Mina herrkalsonger. Analgaser. Analgaser? Nej, de behöver jag inte beställa. Det har jag ändå. Okej. <Okay. laughs> Gaser. Analt. Mm. De kommer på beställning, så att säga. Ja, precis. Jag brukar köpa dem från Korea. Mm. Ja, de är billiga där. Ja, de äter så mycket sushi där, så till... de får ju över. Jag tror ena sidan är klar. Jag tror inte de äter så mycket sushi i Korea. Det är mest Japan, tror jag. Ja, det tror ju sig jag med. Ah, köble. Vad äter man i Korea då? Man äter småbarn. Småbarn och toast. Om det är Nordkorea så äter man väl upp barnen som de inte vill ha. Då får man, är det där man inte får? Nej, det är väl Kina man inte får skaffa hur många som helst, va? Ja, i Nordkorea tror de har... Eller det kanske är Kina, ja. Ja, de har så här max ett barn. Ja, precis. Annars så... Eller ja, vadå annars? Man får inte ha mer helt enkelt. Nej, egentligen är det ju inte konstigt. Det är ju överpopulation som fan. Ja, precis. Men jag vet inte hur länge de har haft så. De kanske har haft så jättelänge och då är det konstigt. Ja, precis. Kan vi sova? Nej. Fast det kan vi ju. Men jag var precis på väg till dig. Ja, jag hoppade ner. Jag ska vara... Jaha, du hade sånt där på det. Ja, men vad fint det här blir. Åh, vad bra det blir. Ja, tack. Sådär, nu går vi så. Ja, vänta. Kan du verkligen lämna det så här? Så. Nice. DDG-style! Mm. Ja, det där kommer det att bli välanvänt, tror jag. Ja, absolut. I alla fall med tanke på hur många gånger jag ramlar ner än så länge från det där. Absolut. Sen måste vi bara fylla på allting. Vi ska göra ett experiment nu. Mm-hmm. Ni kan sätta på er era 3D-glasögon, för att nu kommer ni få åka med på en åktur här. Ska du dra på det? Var hittar man den? Ja, vart fan är den? Jag har ju Optifine här, jag hittar inte den. Video settings 3D
Anaglyph till vänster. Ja, men jag har ju Optifine installerat. Men det ligger väl på samma ställe ändå? Nej. Gör det inte? Där! Den låg inne på en annan knapp. Nice. Aha. Så, ta på er 3D-glasögon så får ni kolla här. 3D. Minecraft. Jag ska sätta på med mina. Ja, jag har gett bort min. 3D. Svägerskas barn. Där ligger de. Vi har Crysis 2-glasögon. Aha. Jag hade ju... Oh. Mina var ju köpta på 19 kronors. Ja, just det. Hade jag. Ja, för jag kommer ihåg när vi testade det där första gången. Mm. Och vi satt båda och var jättetårögda. Ja, jag börjar bli tårögd. Jag börjar må illa nu liksom. Ja, för det sved i ögonen kommer jag ihåg. Jag ser här, 3D-kuben här. Fast då hade jag inte full HD då. Undrar om det hjälper. Det kan det göra. Man ska det sitta... Nej, man ska inte sitta ganska nära. Långt ifrån ska man sitta. Jag ska dra mig bak lite grann. Man ska göra det, va? Ja, tror det. Ja, det tror jag också, faktiskt. Typ i alla fall... Någon meter ifrån. Någon meter? Jag har... Ja, vad har jag? Jag har någon 80 centimeter bakom mig. Sen är det en vägg där. Ja. Jag kommer inte så långt bak. Jag har nog... Ja, jag har nog 80 här också. Fram till skärmen. Ja, jag har det bara... Alltså... Jag kan rulla bak så långt, sen är det... Jaha, du menar så, ja. Ja, men det funkar bra här. Experimentet är lyckat, så att säga. Det funkar? Jajamän! Det är superduper 3D. Och svartvitt, nästan. Nej, inte svartvitt, men det är typ rött och grönt. Ja, det är det i och för sig. Konstigt. Ja, det är jättekonstiga färger. Ja, då var det så. Det var en på jobbet som sa det. Han är så gammal, så det fanns inte en svartvitt när han var liten. Det fanns bara svart. Ja, det var som var svart, ja. Ja, det vita hade inte kommit igen. Det ser man. Då är man gammal. Så! Vart det fint. Mm, skulle ha lite... knark. En liten, liten. Säg inte att det är kopplat nu. Nej, jag säger ingenting. Nej, vad bra, för jag vet inte. Vi kan göra så här, att jag går upp här så ska du få provtrycka på knapparna. Ja! Det gillar du, att trycka på knappar. Ja, jag gillar att trycka på saker. Jag ska bara... Kom upp här. Så ska jag höra om det knäpper in. Den har vi kört med ända sedan vi började, tror jag. Ja. Jag vet fortfarande inte vad det är. Nej, det är någonting egen komponerad som man bara ploppar upp i huvudet. Mm. Du kan börja med från höger. Och nu ska vi se ifall du menar högen som är högen eller ifall du menar vänstern som är högen. Jag menar höger. Ja, då tar vi högen här då. Blöpp! Ja, nästa. Mm. Nästa. Yes. Klickade vi inte här? Ja. Den. Ja. Och den. Oväntat. I didn't see that coming. Vem var det som... Jag tror det var någon som pratade om det, att det kunde komma en creeper. Ja. Vet inte vem det var. Ja, kan vara så. Ja, då är det bara börja om från början då, gubbar. Ja, börja om från början. Fy fan vad de där är jobbiga. Kan du bygga tillbaka det? För jag har inget material. Absolut. Jag har det så mycket hade jag. Vänta, jag vill in där. Ah! Vi ser hur mycket det var som gick sönder här bakom då. Men det där inte var så mycket. Jag tror det var här framme bara. Så. Så lite tavlor. Mm. Knapp hade jag en på mig. Ja, men då gick vi sönder. Ja, en gick sönder. Hade vi en två, det har suttit en här också. Ja, jag har en tavla på mig. Så! Ja, ja, det får du hämta knappar då. Ja, jag får fixa det. Jag ska ändå hämta lite ull och göra golvet. Kan du ta med dig typ... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Typ 10 redstone lamps. Ja! Kan du göra. Mm? Det ska jag fixa. Det är prio nummer ett här. Ja. Och två... Vänta, kan du ta med det här också? Nu ska du få en inköpslista. Men då måste jag skriva ner det. Nej, det måste jag inte. Nej, det måste jag inte.
10 redstone lamp. Ja, och sen vi ska ha en golden carrot, eller vad de heter, guldmorot. Okej, okay. En guldmoröt. En fermented spider eye. En fermenterad slingel. En glistering watermelon. Glistrande tutt. En socker. En matsked socker. En nederwort. En bröstvårta. En gunpowder. En slak gurka. En glowstone dust. En glödande dust. En gasttår om vi har någon. En gasttår om vi har någon. Och en magma cream. En magma kräm i stjärten. Fast det tror jag inte vi har, så vi kan göra. Det var en jäkla lista du. Jo du. Det är alla ingredienser. Ja, precis. Jag fick en redstone torch med, men det kanske du behövde där borta. Nej då, jag har fler. Ja. Jag har bytt ut den. Vad ledsen jag blir. Ja, men det är sånt som händer. Ja. Ja, det hade ju inte behövt hända. Nej, men jag höll ju på att bygga skydd. Man, kom ihåg det här, barn. Man ska alltid skydda sig. Ja, exakt. Kom ihåg det. Annars kan det bli oväntade explosioner. Oväntade besök. Har vi en fårfarm? Nej. Eller har vi har inga får alls där. Nej. Jag tror jag har försökt släppa hit får, men de vill inte. Mm. Vad skulle du ha då då? Ull. Jag vill ha svart ull. Har vi inte någon string? Det kanske vi har, ja. Svart ull. Har du gjort av med all vit ull? Nästan. Jaha. Hur många så här mattor får man av en ull? Eller två ull? Tre tror jag, så kolla. Tre, ja, mattor? Tre mattor får man av två ull. Fan vad snålt! Ja, jag vet. Borde få typ 16 i alla fall. De är jättetunna. Så ska vi ha... Man borde få 32, för de är väl en pixel höga tror jag. Och två block blir 32 pixlar höga. Var det en eller två knappar som fattades? Två. Mm. Så... För nu står jag bara uppe och glor och väntar på att du ska prova knapparna. Ja, exakt. Extrakt. Jag ska göra lite ull där, så. Det är, du behöver inte ta med en av varje. Du kan ta med nio stackar plus en av varje. Nu har vi bara... Nu har vi inte så många, men... Fyra inksack. Det var icke bra. Nej, icke bra. Lotingsvärd har vi inte något. Heller, nej. Men om du pillar med det där, så ska jag kolla om jag hittar några. Ja, jag skulle blocker. Fixa grejerna på inköpslistan där. Ja, ja, och sen kan du få ta med potion healing åt mig också. Jag ska lägga ner lite nether bricks så de inte tar upp så mycket plats. Ser det? Mm. Jag springer och dödar squidzoids. Ska jag springa rinka? Ja. Jo, vi gör det. Så. Vad börjar vi med då? Vi börjar med guldmoröt. Mm. Morötter har vi där ute. Ja, det har vi inne också i diverse matlådan. In the brottlåd. Vad är det? Brottlåd. Det är det jag har lagt allting som man kan äta utan kött, för den har lådan över. Aha. Kunde man göra det med nuggets förresten? Det kunde man. Yes. Det är inte äpplen nu, bara. Ja, bara morötter. Morötter. Havet är djupt. Havet är djupt. Nere på botten. Jag är nere på botten och dödar squids. Där är det toppen! Fermentad slyngel. Mm. Hur gör man det? Det gör man med brunsvamp, va? Och socker är det väl? Socker också kanske. Jag tror det är socker. Se om jag har någon spindelöga här då. Det hade jag. En sån... Ja, som sagt, du kan göra flera. Jaha. För de där ska ju gå till, de där ska ju sitta i item framesen. Vi skulle ju behöva en... Varje dropper ska ju ha nio stackar. Svampfarm skulle vi behöva.
Ja, du kan ju få omila upp en jävel bara och hugga ner. Ja, jag sparar en svamp så kan jag göra 7 stycken där då. Ja, precis. För vi får ju bara ihop några stycken så kan vi åtminstone prova den. Just fermented spider eye, det är bara så här harming potion, så det är inte så här jätte livsviktigt. Pratar. Ja. Vi lär ju mest använda potion of healing, har jag en känsla av. Oh, nu ska jag dela liv. Åh, oh, det är nästan. Glistering melon. Mm. Mm, hade vi det i den? Det är också nugget. Det var melon, ja. Ja. Det låter bra. Jag kommer bort, för jag vill sova här, känner jag. Det vill du. Vart jättemörkt i vattnet. Och sen ska jag hämta en night vision potion, för då ser man mycket bättre i vattnet. Mm. Kan jag göra? Jag har gjort såna. Mm, jag tror det. Nej, vi kan inte alls prova om det funkar, för det var ju någon som slog sönder brewing standet. Ja! Det var inte jag! Nej, just det. Det var någon annan, va? Mm. Men vart är jag på väg? Jo, jag ligger i sängen. Ja. Nice, och bara vänta på mig. Mm, särade skickor eller vad säger. Det är jobbigt. Jag ligger och håller upp med händerna. Ja, ligger på magen. Fy fan. Det är det jag blivit, hörru. Ja. Det är jag blivit. Hur många skulle vilja ha lite inksax av mig? Ja, tack. Lady Mongo ska få en inksack. Lägg dig på marken så ska du få en inksack. Här får du några. Åh, det var allt för vänligt. Ja, jag vet. Jag har badat för din skull. Verkligt. Just en pilbåge har du där på dig. Nej. Du har, va? Jo, det har jag. Tänkte du, kan jag få det? Vi är ju lite pilar för det här då. Är den... Nej, den där var ju inget bra. Nej, det var... Jag kan lägga på en till power på den. Jaha! Jag har ju läpplar. Mm. Jag tänkte jag skulle, medan du håller på med det där, så tänkte jag försöka jaga rätt på en blaze. Ja, absolut. Se ifall du dör. Ja, det var därför jag ville ha en pilbåge. Men då kan du ta alla mina pilar. Jaha, det där var bara 3. Varsågod. Goder. Goder aften, både herr och fru. Jag skulle vilja kunna prata holländska. Det är jätteäckligt språk. Det är typ det är svenska, engelska och typ babyspråk. Och tyska. Ja, exakt. Asäckligt språk är det. Nu jäklar. Nu är det drag i pilbågen här. Ja. Pover 3. Är det. Drag i pilbågen. Mm. Har du en... Ja, du har en tom låda hemma. Jag lånar den lite. Mm. Kastar av mig allting ifall jag dodar. Måste ha mer ull. Men har vi verkligen inga får här omkring som vi kan ta med oss? Nej, vi har fan inte det. Vi har ju en massa får när vi var ute och sprang förut, men... Söderut tror jag det finns får. Ja. Om jag inte minns helt gärdet, för det var där borta vi var och hämtade djur. Ja, jag kikar. Ska jag ha med mig... Ja, ta med dig saxen så slipper du springa och hämta dem. Ja, jag har ju med mig saxen. Jag tänkte att man skulle ta med sig fåren så att man alltid hade dem, men det kan man göra sen i så fall. Ja. Jag går bara klippetera dem. Ja, exakt. Exakt. Kom till! Han är gången då. Där! Jag har gjort en hemlig gång här. Mm-hmm. I neder. Till blazarna? Nej, bara ut i stora neder. Okej. Okay. Eller stora neder. Ut i öppna neder. Ut i neder och ut i neder. Både herre och fru. 1000 nätter före får! Vad har vi här? Nu ska jag bara skriva minus 54. 54. Minus 25. Så. För jag hade tappat bort mig annars. Ja. Har jag en kenslav? Vad får den säger resource bracket? Kanske inte säger någonting. Jo!
din mamma. Så tror jag de säger. De säger... säger de. Jätteledsna. Ja, de är asledsna. Nej! Jo! Nej! Jag hade faktiskt... Jag hittade ingen. Jag för mig vi sprang som fasen innan vi hittade något ställe. Om vi säger så här, nästa avsnitt så ska det bli en åktur på det, ja, på det där. Då ska vi få ett riktigt prov. Bra grejer. Ja. Jag tänkte då ska de vara klar. Då det kan jag lova. Ska jag kuta tillbaka hit så kan vi vinka lite. Jag är jättelångt bort i Nedder. Ja, då får jag vinka själv. Ja, jag kan vinka här borta. Jag kan vinka åt den här grisen eller. Ja, det kan jag låtsas att det är jag. Ja, så jag kan vinka. Nu fick jag en liten puss på kinden. Ja, det fick inte jag. Pussar mig själv. Det var inte lika roligt. Nuff. Nuff. Men hej då softies. Orange. Eller vad säger jag? Rosa. Ja. Ja, det är jag. Rosa softies. Hej då! Hej då! Vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej YouTube! Kan ni ju passa på att prenumerera när ni ändå är här. Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.